får önska alla välkomna. Och för er som lyssnar via Zoom så finns det en chattikon längst ner. Om ni har några frågor så skriv i chatten så kommer jag försöka svara på dem efteråt. Den är Hjärnkollsföreläsning. Hjärnkoll var en nationell kampanj som drevs 2009-2014. Motorn i kampanjen var vi hjärnkollsambassadörer, det vill säga människor med egen erfarenhet av psykisk ohälsa. Idag finns det flera regionala hjärnkollsföreningar, som till exempel vår Hjärnkoll Halland. Vi är drygt 10 aktiva ambassadörer i Halland. Och vill ni boka någon av oss så kontakta vår samordnare Sara. Det finns kontaktuppgifter på Hjärnkoll Hallands hemsida och på Facebook. Ja, det här kommer att handla lite om karantän och corona. Det är oundvikligt. Men vänta, stanna kvar. Stäng inte av. Första gången jag var i karantän var jag 4 år och hade vattenkoppor. Mamma jobbade och en tant från kommunen var hemma med mig i 4 veckor. Förutom att jag hindrades från att klia mig och jag hade verkligen koppor överallt. Och inte fick leka med andra barn så hade jag det rätt trevligt faktiskt. Jag hade full uppmärksamhet av tanten från kommunen. Ja, som ni hör så är jag skitgammal. Jag är Charlie. Jag är döpt Camilla. Men jag lystrar till bägge namnen. Jag fyllde 50 för ett tag sedan och jag är ett skogstroll. Jag hela mitt liv älskar skogen och utan skog så hade jag nog inte levt idag. Jag längtar ständigt efter träd och skog. Och kåda och mossa kan verkligen få mig igång. Jag fick kontakt med barn- och ungdomspsykiatrin BUP när jag var 11. När jag var 16 gjorde jag mitt första allvarliga suicidförsök. Jag blev inlagd för psykiatrisk slutenvård, den första av många, när jag var 18. Från 15 års ålder så har jag mer eller mindre valsat runt i systemet. Utan rätt stöd och med fel hjälp det mesta av tiden. Då jag en stor del av mitt liv har försvunnit när saker blev för jobbiga så har jag journaler i ett gäng kommuner och vårdenheter. Jag var arg, men framförallt var jag rädd. Rädd för att ingen skulle kunna älska mig någonsin. Därför det var lättare för mig att försvinna, fly in i mig själv med droger, geografiskt eller försöka ta mitt liv. För jag ansåg att jag var den mest värdelösa människan i hela världen och att alla skulle ha det bättre om jag inte fanns. För jag var övertygad om att jag var oälskbar. Jag har stått på randen till suicid större delen av mitt liv. Och för att överhuvudtaget klara av att leva så har jag använt alkohol och tabletter. För några år sedan så beställde jag de journaler som jag kunde få tag på. Och där stod den här meningen. Camilla är en ung, mycket störd flicka. Mitt valsande i systemet så var jag ibland för sjuk för att kunna ta emot rätt behandling. Men inte tillräckligt sjuk för vård. Eller så kunde man inte komma överens om vems ansvar jag var. Habiliteringen, psykiatrins öppenvård, slutenvård, kommuner, beroendevården. Jag är rätt dålig på metaforer och liknelser så ni får ta det här för vad det är. Men en stor del av livet har det känts som jag har träffat ett helt gäng bilskolelärare som alla ska lära mig att köra bil till varje pris. Men ingen har frågat om jag kan se vägen. Efter många bedrövelser och inläggningar på psykiatrisk slutenvård så kom jag iväg på en beroendebehandling där jag för första gången i mitt liv fick några som helst vettiga verktyg. Dock så löstes inte mitt liv för att jag blev nykter. Allt var fortfarande kaos omkring mig, ingenting fungerade trots att jag var nykter och arbetade mycket i 12-stegsprogrammets självhjälpsgrupper. Min läkare förstod ingenting för jag följde inte mallen. Tills hon en dag fick en snilleblixt och skickade iväg mig på en NPF-utredning. NPF står för neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, eller funktionsvariationer som jag föredrar att kalla det. De vanligaste är ADHD, Asperger, Tourette syndrom. De går väldigt ofta i varandra och det är rätt vanligt att ha fler diagnoser. Vi med NPF har ofta svårt med impulskontroll, minne, inlärning och koncentration. Alla människor kan ju ha de svårigheterna till och från, men när det blir sånt problem att det påverkar en att fungera i samhället i vardagen, då kan det vara fråga om en neuropsykiatrisk funktionsvariation. Min NPF-utredning var rätt kul. Det gjordes av en psykolog på geriatriska kliniken i Halmstad. Psykologen slängde ut mig efter 3 timmar med uppmaningen att gå i terapi för att lära mig inte frågasätta så mycket. Vilket jag givetvis ifrågasatte.
Psykologen sa att jag troligen hade Aspergers syndrom eller AST, autismspektrumtillstånd som det heter numera. Jag kommer dock använda mig av begreppet Aspergers syndrom för enkelhetens skull. Jag hade hört talas om Asperger tidigare men hade ingen riktig koll på vad det var. För mig var autism någon som satt i ett hörn och gungade. Det som jag hade hört talas om, det som man pratade om då, det var ju DAMP. Så det var vad jag trodde jag hade. Jag kunde inte ta till mig min Aspergers diagnos, för sanningen var ju att jag var en väldigt dålig människa. Och att inse att jag hade en neuropsykiatrisk funktionsvariation och inte var korkad, dum och lat som jag hade fått intalat mig hela mitt liv, det var jättesvårt för mig att smälta. Givetvis ifrågasatte jag ju även den här diagnosen. Så jag blev skickad på ytterligare en utredning i Lund som tydligen ansåg att det var någon form av skolboksexempel på Asperger. Så jag började ta till mig diagnosen. Jag läste allt som fanns på svenska om Asperger. Och det handlade ju typ om mig allting och jag kunde inte förstå att någon hade kunnat missa det tidigare. Men Asperger-diagnosen har inte funnits så länge i Sverige. Och jag fick ändå diagnosen väldigt tidigt för att vara kvinna. För mig var nykterheten en förutsättning för min väg i tillfrisknandet. På sätt och vis kan man säga att jag slutade med droger och blev aspi. Men faktum är att ju mer jag tillåter mig att vara aspi, ju mindre aspi är jag faktiskt. För när jag accepterar att jag fungerar på ett visst sätt och tillåter mig att göra det, så blir jag lugnare. Och då märks inte min aspighet lika mycket. Jag har levt med min Asperger nu i 20 år och med tiden har jag mognat lite. En del av de värsta sidorna har jag slipat av lite. Fast egentligen är det inte min Asperger som ger mig de största svårigheterna. De kommer istället av att inte förstå, att inte bli förstådd, inte ha kontroll, inte ha ett sammanhang, att inte hitta utlopp för min kreativitet och kunnande. Alla missförstånd för att människor förväntar sig något men jag svarar inte till den bilden. Jag säger vad jag menar, men NT hör något annat. NT är de personer som är neuropsykiatrisk normalfungerande, väldigt slarvigt uttryckt, de normala. Allt det här som inte fungerar, det skapar stress. Och långvarig stress kan leda till depression, eller som i mitt fall, återkommande djupa depressioner. Men idag kan jag hantera stressen på ett lite bättre sätt. Jag slänger mig inte bakom en sten i skogen och gråter förtvivlat och vill ta mitt liv. Inte varje dag i alla fall. Jag förstår att jag måste sova, äta och återhämta mig och att rutiner är något bra. Trots att jag helst skulle vilja bo i skogen och äta när jag är hungrig och sova när jag är trött. Men jag vet idag att det inte är nyttigt för mig eftersom jag har väldigt svårt att känna mina behov ordentligt. Med andra ord, det kan bli bättre med åldern. Fast idag känns det som någon har snuvat mig på en väldigt massa år. För nu när jag känner mig tillräckligt vuxen för att klara av livet så är jag fysiskt för gammal. Som filmkursen på Katrineberg för tjejer mellan 16 och 22. Tror ni de köper att jag mognade sent? Det med min Asperger som inte fungerar än idag, det är det sociala. Det här att förstå andra människor kommer jag kanske aldrig att göra. Men idag vet jag om det. Jag kan vara sorgsen över faktumet men förstå att det är det som är problemet. Inte att jag är ett problem. För det var vad jag växte upp med. Jag var ett problem. För min familj, min lärare, skolkamrater, mina kollegor, mina chefer, mina vårdkontakter och alla professionella. Alla såg åt mig att skärpa mig. Att jag skulle lära mig att köra bil. Ni minns liknelsen. Liknelsen är ju lite haltande för jag köpte min första bil när jag var 17, tog körkort när jag var 18 och älskar att köra allt som har hjul utom skateboard. Jag har ingen balans för skateboard. När jag fick min Asperger-diagnos så flyttades fokus från mig som problem till att diagnosen var ett problem. Och det är det ju i vissa fall som jag sa tidigare, det rent sociala kan vara ett riktigt lidande ibland. Men jag vet inte hur jag skulle vara utan min Asperger för jag kan inte säga att jag skulle vilja vara utan den. Det är svårt, för att inte säga omöjligt, att dra en gräns mellan min personlighet och Asperger. Det är ju jag med allt som kommer där till. Men fokuserar jag på det bra med Asperger så kan det bli kanske inte superkrafter, men nästintill. Som till exempel uthållighet och stark koncentrationsförmåga som exempel på styrkor. Och då snackar vi ihärdighet och hyperfokusering.
Är det någonting som intresserar mig så kan jag lägga ner hur mycket tid som helst och mycket energi jag har. Och världen runt omkring mig försvinner eller blir ett väldigt irriterande faktum. Jag bryr mig bara om det jag har framför mig. Kan man kanalisera den energin på ett bra sätt och anpassa livet så kan vi aspisar göra underverk. Faktum är att förmodligen gör vi redan det i det tysta. Jag skulle tro att bakom många forskningsframgångar så ligger det en och annan aspi. Så, när jag kan och orkar försöker jag fokusera på det som är bra. Och jag tror faktiskt att jag kan komma en del bra av corona och karantänen. För det första så har vi alla en gemensam fiende, ett språk som alla förstår och någonting som vi kan småprata om. Och vi som har svårt för det här med kallprat, vi kommer för all evighet att ha ett samtalsämne att ta upp. Vi kommer alla vara en del av något gemensamt upplevt. Dessutom kommer människor förstå det här med ofrivillig isolering. Det kommer vara en referens som NT kan förstå och sätta sig in i. De får små glimtar av vår värld med psykisk ohälsa. För har man inte själv valt ensamheten så kan det vara en fruktansvärd känsla av hopplöshet. Att inte hitta sammanhang eller bara möta oförstående kan vara riktigt knäckande och innebära ett stort lidande i ensamhet. Så kände jag i väldigt många år. Efter corona så kommer vi förmodligen fortsätta med online-möten och många har upptäckt hur enkelt och smidigt det är, hur bra för miljön det är. Och det är bra för oss som har svårt att komma hemifrån eller svårt att resa. På online-möten påpekar ingen heller vad man har för kläder på sig eller märker att jag inte har duschat på flera dagar. Det är bra för er. Och till på köpet, det är ingen som skrattar åt oss preppare längre. Tvärtom, nu är vi hjältar i krisen. Min väg i livet har varit allt annat än rak. Det har varit mycket rock'n'roll, både bokstavligt med musik. Jag har sprängt ett antal högtalare i mitt liv. Och mer bildligt, en lång räcka av rocka och rolla. Från att röja i skogen, till packa salt i handen, till helt hållet ge upp hela arbetsmarknaden. Ta mig upp igen, plugga in högskolebehörigheten på komvux. Och så hade jag en vilja att stötta unga så att de inte skulle behöva gå samma väg som jag. Och vilka gör det då? I min värld så var det socialsekreterare, lärare och poliser. Socialsekreterare hade jag haft en del med att göra, så jag var inte så förtjust i dem och kände att nej, det var kanske inte. Så jag sökte lärarhögskolan och polishögskolan. Polishögskolan var betald delar av utbildningen, så jag hade inga pengar. Valet var ganska enkelt. Jag blev polis. Jag gav allt på det jobbet, men den här ökända stressen som jag då inte hade verktyg att hantera tog överhand och jag formligen sprang in i väggen. En väldigt, väldigt svår och djup känsla av misslyckande drabbade mig återigen och jag gav upp arbetsmarknaden vad jag trodde för gott vid den tidpunkten. Och jag sökte och fick sjukpension. Om jag alls tänkte på min framtid vid den tiden så var det att jag skulle bli en bitter sjukpensionerad ensam gammal kvinna. Förlåt, kärring med massa katter. Jag hade tur. Jag bodde i Falkenberg just då. Där fanns ett fontänhus. Fontänhus är en arbetsrehabilitering för människor med psykisk ohälsa. Och där fick jag landa i mig själv och i min takt. Så med hjälp av deras handledare, personligt ombud, LSS-teamet som fanns då, boendestöd, föreningar och mycket eget arbete så tog jag mig vidare. Inte så rakt, inte alltid så bra. För efter alla mina misslyckanden på arbetsmarknaden så vågade jag inte ut i en vanlig anställning. Jag var tillbaka rätt mycket i gamla mönster, att inte stanna så länge på varje ställe. Bättre att dra innan någon kom på hur kass jag var och gav mig sparken. Så först fick jag jobb som vikarie och timanställd. Men sen startade jag eget för att kunna göra mina egna arbetsanpassningar. Att starta eget är inget jag rekommenderar alla och man ska inte behöva starta eget företag för att man har en funktionsvariation och inte passar in någonstans. Men här står jag nu idag på företaget som var med och startade för 6 år sedan. Vi började lite lokal i hamnen och har gått från omsättning på några tusen till ett par miljoner. Det kan hålla mig vaken om nätterna i ren och skär panik. Men jag har alltså varit kvar på samma företag i 6 år nu och det är ett rekord för mig på väldigt många vis.
kan vara för att jag är chef och bestämmer. Det är ett arbetsintegrerat socialt företag. Vi är ett företag som vilken som helst, men som har övergripande målsättning att integrera människor i samhället på arbetsmarknaden. Vi jobbar mycket med empowerment och återinvesterar all vinst i företaget. Företaget sysslar mycket med event. Så var vi rätt sårbara när corona slog till. Alla våra gig blev inställda nästan över en natt. Vi fick korttidspermittera alla, vilket innebär att vi alla gått ner och arbetat 40% av vår tid. Och ni kan ju tänka er hur det är att ha Asperger. Var grymt stresskänslig för oplanerade händelser. Saker jag inte har kontroll över. Att inte veta om företaget kommer att vara kvar till sommaren. Att skicka hem alla anställda utan veta vi fick ersättning. Ingen visste knappt hur det skulle bli, men jag var tvungen att agera och ansöka om någonting som jag eller knappt någon i landet hade koll på. När jag dessutom skulle ansöka om stöd från regeringen, krispaketet, så låg Tillväxtverkets hemsida nere i flera dagar. Snacka om paniken. För 15 år sedan så hände det som jag aldrig trodde skulle bli verklighet. Precis som arbetsmarknaden så hade jag gett upp att någonsin få en långvarig relation. Jag drog ju så fort det blev tungt. Och vem skulle stå ut med en sån som jag? Deprimerad, suicidal, misslyckad, pankvinna. Visserligen med två bilar och ett par rollerblades. Men under kanske, och för 9 år sedan, så gifte jag mig med min själsförände. Han påstod senare att han friade till mig för att hans bil hade pajat och han visste att jag hade två bilar. Att vara i en relation nykter och som var 14 år igen. Hur pippar man nykter ens? Det var många hinder att ta sig förbi i början på vår relation från båda håll. Min make var övertygad om att han var den mest normala människa som existerade. Och att han, då han numera har fler diagnoser än jag, så kan du tänka er hur det kraschade. Att leva ihop med en partner som också har diagnossvårigheter är spännande. Hans behov att trumma på saker på grund av sin Tourette och min ljudkänslighet är en ständig kamp. För att inte tala om mitt behov att planera, göra listor, följa dem. Och hans behov av att freebasa, det kolliderar ofta. Som att bestämma vad vi ska äta. Mat är och har alltid varit det jobbigaste området rent kognitivt för mig. Jag ska inse att jag är hungrig, jag har något hemma att laga. Och sen ska jag klara av och göra det. Maken, han går till ICA och känner vad vi ska äta. Det jag har idag har inte kommit gratis och jag har försökt ta tillvara på stunderna. Det finns alltid tid att lukta på blommor. Det var så mycket flykt och svart i mitt liv att jag vill leva till fullo. Nelson Mandela har sagt att den modiga människan inte är den som är inte den som inte är rädd, utan den som övervinner rädslan. Och jag är fortfarande rädd. Jag är rädd för att leva. Rädd för att inte passa in. Rädd för att jag ändå någonstans innerst inne är den där värdelösa människan. Och är dessutom fullständigt skräckslagen för att göra med saker. Jag är en hoarder. Det vill säga jag har ett tvång, ett sjukligt samlande på saker. Mycket tidningar och papper. Alltså inte toapapper utan papper med information på. Och för ett litet tag sedan så gjorde jag och maken en enorm förändring i våra liv. Vi sa upp lägenheten och köpte en husbil som vi bor i tillsammans med hunden Johanna. Vi flyttade från 95 kvadrat med garage till 14 kvadrat. Jag fick en tuff snabbkurs i KBT för att inse att jag inte behöver ha kvar manualet till Macapärer som gick sönder för 20 år sedan. Jag behöver inte heller boken med reglerna i handboll, för jag spelar inte ens handboll och har aldrig gjort. Jag blir tvungen att värdera om livet totalt och hitta andra värden i livet än mina saker. Men oj, vilken ångest det var och fortfarande är. Alltså jag har fuskat lite. Jag hyrde 2 förråd så jag kan chilla lite. Jag jobbar mycket med tacksamhet över det jag har. Och det är en sak som jag vill förmedla också. Att varje dag tänka över 3 saker som du är tacksam över. Någonting som du har gjort bra, någonting bra som har hänt. Som till exempel att jag förr knappt hade råd med ens en toarulle. Jo, det såldes faktiskt singelpack med toarullar förr. Idag har jag råd att gå och köpa en hel bar med toapapper, om det nu finns något toapapper kvar att köpa.
Vad jag önskar och innerligt hoppas är att jag kan ge någon hopp. Att det kan bli bättre och till och med riktigt bra. Även om man tar fel väg i början på livet. Se på mig. För mycket störd, autistisk, sjukpensionerad alkoholist. Till verksamhetsansvarig med 7 anställda. Och även om framtiden är oviss och ingen vet när och hur. Så kommer ju corona att försvinna en dag. Men till dess vill jag uppmana alla oss med erfarenhet av psykisk ohälsa att ta kontakt med de andra där ute. Ta kontakt med din arbetskamrat som jobbar hemifrån. Mamma eller morfar som sitter alena. Eller grannen som blivit permitterad. Skicka brev, sms, mail, ring om ni har den förmågan. FaceTime eller ta en promenad tillsammans. För en gångs skull är det faktiskt helt socialt accepterat att hålla avstånd till andra människor. Vi med vår erfarenhet har väldigt mycket att ge de här roliga tiderna. För vi vet vad ångest är. Därför kan vi lotsa andra genom kris, ångest och depression. För den värld som vi är bekanta i. Hur man förändrar sitt tankesätt för att inte förgöra sig ångesten. Hur man överlever en dag utan kontroll men högst osäker framtid. Vi vet att det är överlevnadsbart för vi är levande bevis för det. Tack för att ni har lyssnat, för jag hoppas att det är någon som har gjort det. Jag ser liksom ingen härifrån. Och till sist, glöm inte att tvätta händerna. Tack. Och nu finns det möjlighet för frågor. Vi får se om vår moderator har några frågor. Jag väntar på att de får skriva in frågorna. Ah! Ah! Internet har ätit upp alla frågor, så har ni skrivit några så får ni återskriva dem. Jag har en fråga så länge. Ja. Kan du inte berätta lite mer hur det funkar att arbeta som polis? Det är ju regler och sånt. Ja, regler och sånt. Så det kan ju vara bra. Det är mycket roligt att sätta situationer. Ja. Jag hade ju inte fått formellt min Asperger-diagnos när jag jobbade som polis. Så att jag hade ju liksom inte den att förhålla mig till. Men när jag vickade ett tag, eller vad man ska säga, som inre befäl. Och då hade jag liksom mitt rum där. Jag hade mina bestämda arbetsuppgifter. Och hålla koll och ta emot besök och kolla arresterna och hela den biten. Och det funkade skitbra. Jag är faktiskt en väldigt bra när det gäller bemötande. För jag har förmåga att sätta mig in i människors liv på ett väldigt bra sätt. Så på så vis var jag bra. Regler, vad menar du? Jag tänker man ska ändå se till att om man inte var lite fyrkantig som polis. Ja, både och. Givetvis så är det ju lagar och regler som ska hållas ordentligt. Absolut. Men sen måste man vara lite smidig också. Framförallt när jag jobbade uppe i Hylte. Där vi har 5 mil till både backup och till om man ska någon blir gripen exempelvis. Och då gäller det att vara väldigt smidig och jobba på ett smidigt sätt. Och det så att både man måste vara bägge delar, man måste vara allting. Det arbetssättet trivdes jag väldigt mycket med, för det var mycket mjukare när man måste tänka på och förhålla sig till människor på ett annat vis än när man jobbar inne i stan där man vet att det är backup och det är ett hårdare, en liten hårdare attityd. Jag vet inte om det var svar på din fråga. Ungefär, säger Agnes här. Nu har jag en fråga. Ja, jag ska upprepa frågan också. Då har vi fått in en fråga från Lena här. En fråga? Ja. Hur kan vi hjälpas åt för att ta vara på dina och andras kunskaper som idag tappas bort eftersom mycket bara är anpassat efter normala och kanske inte ens för dem? Ja, hur vi kan ta tillvara på mina och andras kunskaper eftersom samhället idag inte är så anpassat efter oss utan mer efter NT, de normala.
Nu ringer en klocka. Spännande. Kunskap är ju en av de sakerna. Att vi behöver kunskap om hur vi funkar. Det är ju liksom det första. Anpassa kravnivån för att undvika stress. Stress är ju den absolut största svårigheten som jag upplever i alla fall. Och respekt. Respekt för att man kanske inte kan allt, men åtminstone man kan prata om situationen, man kan prata om och försöka och lyssna på varandra och säga att vi gör så gott vi kan på arbetsplats eller i skolan eller vad det nu är. Hur vill du ha det? Hur kan vi göra det så bra som möjligt? Men försök att anpassa så mycket som möjligt för att undvika stress. Jenny har skrivit här i chatten också. Hon säger att det är en fantastisk föreläsning. Jenny säger att det är en fantastisk föreläsning. Tack så mycket. Ja. Tack, tack. Hon och hennes specialpedagogkollega har lyssnat tillsammans och känner att den här föreläsningen skulle alla lärare som möter elever på förmånen att lyssna på. Du inger hopp, men visar också på hur viktigt vårt bemötande är och att det går att göra skillnad för elever som på olika sätt upplever utmaningar. Och Lena håller med Jenny om detta. Ja. Jag vet inte om ni hörde, men det är några specialpedagoger som har suttit och lyssnat och önskar att jag kunde hålla föreläsningar för fler inom skolvärlden. Och det är en önskan vi ofta får. Tyvärr finns det alldeles för lite pengar för att köpa in. Och tyvärr så måste även jag betala min hyra, även om jag nu bor i en husbil. Så att det har varit svårt, men jag vet att önskan finns och jag hade själv velat komma ut mycket mer på skolor och prata. Och det, jag gläder mig att ni känner att jag ger hopp. Tack så mycket. Har vi någon fler fråga? Det skrivs. Det kanske skrivs. Ja, lite om så länge det finns tre små prickar så finns det alltid hopp. Ja. husbilen, vi bor i husbilen där vi åker omkring i Halland. Så vi lämnar sällan kommunen, så vi är skrivna i kommunen. I morse vaknade jag upp klockan 6 med stark sol rakt in i mina ögon. Men det är helt underbart att vakna till fågelsång eller måsarnas skriande. Faktum är att nu, eftersom vi bor på västkusten, så är det mycket blåst. Och när vi köpte husbilen var det de första här stormarna tidigt på våren. Och det är faktiskt rätt trevligt att somna i när husbilen gungar i vinden. Jag har fått en fråga till från Jenny. Hon undrar om det fanns någon lärare under din skoltid som förstod dig och hittade bra lösningar. Om det fanns någon lärare under min skoltid som förstod mig och hittade bra lösningar. Eftersom jag var så rädd så krävdes det otroligt mycket för att någon vuxen ens skulle kunna komma så pass, tror jag, att försöka hitta några lösningar. Alltså nej, det fanns det inte. Jag tillbringade väldigt mycket tid på biblioteket, även när jag skulle vara på lektioner emellanåt. Där jag gömde mig mellan hyllorna och satt och läste. Bibliotekarien är en otroligt viktig människa för många av oss med NPF som just hittar till biblioteket och böcker. Så jag önskar väl att det hade funnits en bibliotekarie som kunde plockat upp mig lite och lett mig lite grann. Men nej, tyvärr har det inte funnits någon lärare. Och det kan som sagt bero på mig då, för att jag var väldigt rädd. Förändras också, så idag så finns det väl en större kunskap?
Ja, det finns större kunskap, definitivt. Det finns speciallärare, specialpedagoger, BUP, alltså barn- och ungdomspsykiatrin och habiliteringen har ju en helt annan kunskap idag och kan sätta in i skolorna. Så att kunskapen har definitivt ökat. Och det är bra. Det är jag väldigt tacksam för framtiden. För vi behövs. Det är som sagt att jag tror att mycket av forskningen, det kräver en aspergare för att forska på bananflugor i 5 år. Ja. Ja. Men om de kommer på något efteråt? Ja. Det finns ju möjlighet att boka någon av oss ambassadörer via Sara, vår samordnare på Jankol Halland. Har ni några frågor så får ni hemskt gärna höra av er via Jankol Halland eller till mig, charlie@knopste.se. Så, ska vi avsluta? Ja, Saras kontaktuppgifter kommer att komma upp här efteråt. Så har ni fler frågor eller vill ni boka någon av oss? Vad kostar en föreläsning, fick jag en fråga här. Det beror på väldigt mycket. Skicka PM. Vi skickar PM, säger Henrik, fotografen här. Jag har ingen aning om vad han pratar om. Personligt meddelande. Skicka en förfrågan. Annars så löser vi det. Japp. Så, tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Hoppas ni får en trevlig dag i corona och karantän. Glöm inte att tvätta händerna. Tack.